Minecraft. Detta härliga blockiga spel som är alldeles för stelt för dess eget bästa. Se dessa härligt steliga möbler som inte ser ut som de borde göra. Men det ska vi råda mot på idag, ser det. För att jag har laddat ner en mod som heter Mr. Crayfish Furniture Mod. Och det här är för 1.12. Den här Mr. Crayfish, han är väldigt, väldigt duktig med att programmera nya grejer. Han har en egen YouTube-kanal också faktiskt, där han ber tittarna om vilka moddar han ska göra. Och sen gör han dem helt enkelt. Han tar förslag och gör dem. Han är jätteduktig på att göra just möbler och olika typer av verktyg och sånt då till Minecraft. Och han håller på att göra om hela sin mod till 1.14. Så allt finns liksom inte inne i 1.14. Men det här är 1.12. Och då har vi liksom, vi har sängar, vi har köksgrejer och sånt då. Så jag har tankat ner ett hus här och tänkt att vi tillsammans nu ska, eller ja, ni får ju bara titta när jag gör det, men ni kommer få med när jag inreder det här huset. Så det första vi ska göra är ju det här vardagsrummet där man direkt kommer in i huset. Och det första jag tänker här är att, nej, åh gud vilken ful soffa det. Så då tittar vi här då, vart har vi sofforna? Vi har dem någonstans där vi inte vet vart man har dem. Är det här uppe, tables and chairs kanske? Här har vi couch. Ska vi ta rosa när vi ändå är på G då? När den ändå är rosa här. Så vi tar bort den här. Och det man gör här då, att man helt enkelt sätter ut så här. Det blir jättelång soffa. Och det var inte alls snyggt. Det var inte alls bra. Tresitt soffa. Vad säger ni om det? Rätt fram till tvn. Och tv, ja, ja visst, det har vi här ser du. Och så har vi ett modernt tv-bord också. Plus en liten fjärrkontroll såg jag nu också. Så vi skulle kunna ta bort hela den här fula grejen här. Och så sätter vi dit tv-bordet istället. Plopp! Så sätter vi dit tv-bordet där då. Kan vi göra så här, titta! Nej, oh my god, och det är ett skåp också. Oh Jesus, då lägger vi in allting här som vi inte behöver. Så lägger vi lite grejer där också. Varför hade jag massa skit på mig för? Jag vet inte. Men vi behöver ju, förutom tvn som ska stå där, så behöver vi typ ett tv-bord. Typ ska vi se, tables. Sån här, coffee table. Vad har vi för snyggt här då egentligen? Vi har barstool, outdoor table, outdoor bench. En datorstol. Nej, det är en stor stol, en fåtölj. Vi skulle kunna ha något sån här modernt coffee table. Eller någon sån här variant. Nej, men det moderna tycker jag är snyggt. Så vi tar bort den här mattan. Sätter dit ett bord. Sådär. Sådär kanske. Eller ska det vara så här? Nej, det här blir för stort. Det var nästan snyggt när det bara var sådär va. Då sitter man här. Och så har man tv-bordet där framför sig. Det blir faktiskt bra. Det blir faktiskt jättebra. Det här ska vi byta ut också. Men först ska vi sätta dit tv-kontrollen där. Om vi kan, där! Snyggt! Kan man använda den här också? Kan jag koppla den här till den tvn? Det vore coolt faktiskt om det gick. Men den är jättefin! Vad coolt. Okej, så här ska vi ha en fåtölj. Så då tar vi då en... Den här är vit. Vi tar en vit fåtölj här. Det blir ju ullfärgad. Sådär då. Och sen får vi köra... Något bord bredvid där. Vad har vi för bord som skulle passa bredvid? Det skulle ju funka med barstol bara. Och så försvinner det där. Det ser ju ut lite som att det skulle kunna sitta typ en blomma eller någonting. En kruka på den där. Här har vi desk i och för sig. Så här skulle det funka. Eller outdoor table. Modern table kan vi ha. Så. Minekey, snyggt. Och så kan vi ta då pott. Och så typ någon blomma. Tar en ros. Sätter där. Så fint! Så redan nu har det blivit mycket, mycket snyggare här. Vi skulle dessutom kunna byta ut golvet också. Carpet. Det finns det de där. Det finns ju inga... eller vad heter de? De heter ju så mycket som fula blocken. Nej, de kanske inte finns 1.12. Nej, det gör de nog inte. Man skulle kunna byta ut hela golvet också. Men nu är det ju så här i amerikanska hus så är det ju faktiskt heltäckningsmatta. Det här ser väl ut att vara någon typ av byrå. Så det kanske vi kan plocka bort också. Kan du... Ta, tack. Så. Slänga in det där. Vi skulle kunna kika lite här vad det finns för byråer. För då är vi inne på storage. Då har vi ju bedside cabinet. Det är till säng.
Vi har sån här till köket som ska sitta på väggen. Crates. Oh, det är här då. White cooler. Nice. Vi har... Här har vi desk cabinet. Något sånt här kanske skulle passa. Eller ska vi prova såna här? Hur ser det ut om man sätter de här på varandra så här? Det skulle faktiskt funka ganska bra. Så här skulle vi kunna ha det. Mm. Det skulle vara bra. Så då har vi bytt ut bordet där. Vi har... nu ska vi se. Vi ska ta den där och sätta... Men kom igen då, Bosse Lasse. Så. Så har vi varsin tavla där då. Lite osymmetriskt med tre där. Tänkte inte så mycket på det. Så. Nice. Jag känner att det här börjar bli klart, just det här rummet. Vi tittar vad vi har med för rum. Vad har vi här inne till exempel? Här har vi ett kök. Så finns det en köksavdelning här? Det finns ju kitchen här faktiskt. Då har vi kitchen counter som vi skulle kunna byta ut här. Så hela raden här med även vattnet där då. Så om vi tar kitchen counter typ den, light gray, kanske skulle passa. Så här. Jättebra. Och sen kan vi faktiskt ha... Vi hade väl en sink här någonstans kanske. Eller ska man söka på det här? Sink. Det där finns ju till och med. Och vad är det här för färg? Vad hade vi? Light gray. Light gray. Där. Så den passar in i samma. Så ja. Kan man fylla den med vatten? Eller hur funkar det? Haha! Nice! Vad finns det mer? Finns det så här detaljer? Typ tallrikar? Åh, nice! Blender. Har vi mer då? Vi har en brödrost. En papperskorg. Fire alarm, oven, ah det är fläkt. Och sen oven där ja, precis. Fridge. Och cookie jar. Kan man lägga kakor i den, det vore ju episkt. Vi gör så här, vi tar cookie. Så. Haha. Okej, okay, det funkar inte så jättebra med shadern. Men, det ligger kakor i den. Vilket är ganska coolt. Har vi kylskåp, här har vi kylskåp och grejer va. Bara att vi gör så här då. Så det funkar fridge. Ah, här kan man kyla ner grejer också. Och där uppe ska vi ha kitchen. Sån där kitchen counter. Light gray kanske. Inte counter men sån där i alla fall. Nice. Och det här skulle föreställa någon barnstol kanske. Jag vet inte. Vi borde byta ut hela bordet här då. Så vi har kitchen. Här har vi kitchen barstool. Modern table kanske vi borde ha då. Eller om vi tar någon helt annat bord. Tables and chairs. Vi skulle kunna ta någon sån här. Om vi tar en diorite table. Jag gillar ju de här vita, de är snygga. De är jättebra egentligen. Vi tar picka block. Sätter ut så här. Det blir bra, vi ska ha ett modernt hus. Kommer bli jättefint och modern. Nu blir det natt redan. Oj, oj, oj. Ah, ja, det får vara det. Och så skulle vi ha stolar här. Nu har jag hoppat över liksom det jag höll på med nästan. Kitchen. Vi har ju barstolarna men vi har även modern chair. Så vi sätter dem så här typ. Ta bort den där. Så där, det blev jättebra egentligen. Kan vi ha tre där? Nej, vi tar två. Man kan ha en, två där då. Nice! Det här ser ju bra ut ju. Och så ska vi ha kitchen counter på den sidan också. Kom på. Så vi pickar block. Ta bort hela skiten här. Och så sätter vi kitchen counter så där. Något sånt där, ningan. Så! Titta, vi har fin kanter också. Här uppe ska vi ha såna. Kabinetter, ja. Men vi skulle kunna sätta ut lite grejer nu. Så typ, här kan du ligga disk. Och det kan vara en brödrost. Typ, där. Oj, jäklar vad det lät. En papperskorg, där. Och fire alarm. Kan vi ha, oh vi måste ha en spis, skulle vi ha, ja. Så vi kör spis där. Och sen kör vi den där oven range. Så, ja, kan man. Men jag kan inte sitta ihop med någonting. Det blir ganska fult. Om inte det funkar med kvarts så det ser snyggt ut.
Quartz. Vi kan testa hur det ser ut med kvarts här. Det ser faktiskt ganska bra ut. Så vi skulle kunna ha kvarts ända upp till toppen där. Och sen kör vi då kabinett. Kabinett! Den blir... Nej, vi tar den där. Och så ser det där fult ut. Då tar vi... Så. Det kommer bli jättebra! Så där, som ni ser är det lite mörkt här nu då. Men jag har installerat en liten light switch här, så att då får vi genast lite finare lysen. Och även här i hörnen också. Åh, gud vad fint det blev. Jag är asnöjd med hur det blev här. Och även brödrosten funkar ju faktiskt med lite bröd man kan sätta i här. Men den verkar inte vilja rosta någonting, eller? Jo, nu! Jag skift högerklickade, då tror jag att den rostar. Vi ska se om den ploppar ut någon rosten. Man kan ju sitta på alla möbler också. Så kan jag... Där flög den ut! Nu kan man hitta den här. Hitta lite vit. Nej, jag sätter den igen. Nej, det går inte. Okej, vi lägger den i ugnen här. Det kunde jag. Okej, nu lägger den i ugnen. Bra. Jo, den här papperskorgen funkar väl som den ska också. Så jag kan liksom lägga in alla grejer här som jag inte vill ha. Så bara empty och så försvinner det. Och kaka kan jag plocka ut också. Så det är ju trevligt. Och de här funkar ju som sagt som de ska också. Det här funkar ju inte riktigt jättebra. Men allt annat, de har ju funktioner liksom. Så man kan frysa ner saker. Och man kan kyla ner saker. Man kan lägga grejer i kabinetterna och så. Så köket känns ganska färdigt just nu. Det är väl lite små detaljer man skulle kunna göra i taket. Men jag är väldigt nöjd med just att det finns en sån här light switch. Den har du insett också när jag körde Jurassic Craft. UFO Craft. Att jag hade såna här då. Det är jättekult. Här på övervåningen så finns det ett badrum. Och då har vi det här jättefula badkaret. Och den här typ jättefula toan. Jag vet inte om det ska vara en toa. Det ser ut som det. Men det har vi ju lösning på sen. Nej, vi har ju faktiskt en hel avdelning för just bathroom. Så vi har bathtub, vi har toalett, vi har basin, vi har wall sån där. Och vi har en dusch. Vi har showerhead. Och vi har mirror. Och vi har modern window till och med. Oj! Undrar vart man kommer om man tar sönder den här väggen. Då kommer man in dit. Och här kommer man in till ett annat rum också, va? Jag ska bara ta sönder den här. Ska se. Okej, man kommer in till ett annat rum. Då var det ingenting. Då ska vi inte använda just modern window. Men vi rensar ur allting här. Vi byter ut till exempel den här mot en sån. Och ovanför den skulle vi kunna ha en Nej, funkar den? Åh, jäklar vad det hackade när jag körde shadern. Vi kan prova utan shader. Jag tänker att det funkar jättebra. Jag visste inte att de hade gjort spegling på det. Nej! What? What? Helt otroligt! Nu ser man ju inte allting i bakgrunden, man ser ju inte blocken. Men titta, jag är här! Vad roligt! Vad kul de har gjort det! Det var finare med shader, så vi skiter i den där. Men då vet ni hur det ser ut i alla fall. Så vi ska sätta en liten toa här nu. Och då ska det inte vara en kista där, utan det ska vara en toalett till och med. Och wall cab. Vi skulle kunna ha en sån typ ovanför där. Nej. Den får nog vara där då i så fall. Eller där. Där kan det vara också, ja. Och här kan man lägga in. Kan man lägga in en dusch här? Nej, det kunde man inte göra. Det här skulle vara en dusch då. Så vi tar bort den och sätter en dusch där istället. Och den här kan man inte gå. Man kan gå in i den här. Och sen kan man ha showerhead typ där då. Och den funkar! Nice! Jag kan ta en dusch i Minecraft. No more skinny dipping. Take a shower. Jättenice. Coola bananers. Badkaret ska ju bort. Det ska ju verkligen bort. Oj, det där var inte snyggt. Hur stort är det här badkaret? Det var jättelitet. Så vi skulle kunna ha det så här. Typ. Om vi... Så. Det funkar väl. Och sen... Kan man fylla upp den där. You need to have a water source under the block the bathhead is on to fill it. Alternatively you can use a water bucket to fill it. Ja, men det kan vi göra. Så vi fyller upp där. Coolt. Och så kan jag bada i den. Fast man typ... Åh, shit vad snyggt. Mr. Crayfish, din lilla geni. Vad har vi mer här då? Jag tror vi har använt allting faktiskt. Vi skulle kunna ta bort dem där och sen kör vi lite kabinett som vi hade där nere. Vi kan ta mörkt kabinett. Och eller någon sån här bedside kabinett kanske.
Nej, vi ska ha det som vi hade i köket ska vi ha. Det var ju jättesnyggt, de här kitchen counters. Fast med kabinett på. Kanske är sån där då. Ta black. Ta bort det där. Så, snyggt. Vi skulle kunna ha kitchen counter och sen på den köra kabinett kanske. Vi gör så där och sen så där. Eller så. Så funkar ju. Så kan man ha typ finns det wash? Det fanns det dishwash. Nej, inte dishwash. Det ska vara där nere kom på. Men washing machine ska vi ha såklart. Så, den här kan man den funktion som man kan kunna man lägger in såpa här så kan man laga sina grejer. Sin röstning då. Jättebra. Så alltså, de har ju funktioner de här grejerna också. Dishwasher ska vi sätta in nu i köket. Righty righty. Här har vi den. Här har vi köket. Och det ska vara dishwasher. Vi tar den där. Det blir jättebra. Och där gör man alla verktyg. Ja, precis. Kan man laga det. Så, då sticker vi upp igen. Och jag tror att badrummet känns ganska klart. Det är väl armaturer. Alltså lampor och sånt skit. Så vi går ner här och tittar på lamporna. Och så har vi modern light. Lamp. Var hittar vi sån här... Vad heter den där knappen? Switch. Light switch. Så vi söker på light här då. Oh. Det var ju sån här härligt efter förut. Terrakotta heter de. Just det, sen har vi gardiner också. Nice. Vi skulle kunna inreda lite med julet också. Men att det snart är jul. Men här inne funkar det väl väldigt bra med en sån här belysning. Ta tre där. De här kan man sätta på väggarna också. Det här är ju typ så här Philips Hue. Så vi högerklickar med den här på alla. Och så sätter vi knappen där och då switchar den på så. Nice! Och även där kan vi ha en. Så vi tar switchen på alla de här. Hoppas det funkar. Yes! Cool! Coolio! Titta vad fint det blev! Alright, det sista jag tänkte göra är då sovrummet. Så vi behöver byta ut sängarna och sen köra någon sorts sängkabinett bredvid här. Vi tar... Ja, men sådana här oak blinds ska vi ha också. Och gardiner. Undrar hur det ser ut. Kan vi göra så här då, eller? Nice. Och sen kan man dra igen det om man vill. Fast det måste vara ändå längre ner, va? Nej, det går ju inte. Det får bara vara där uppe. Vi tar säng. Vad ska vi ta? Vi tar ljusblå som vi hade här. För det var ganska fin färg faktiskt. Kan man köra dubbelsäng? Oh my god. Kan man ligga? Nej, you can only sleep at night. Vi ska ha blinds. Vi tar spruce. Det är ganska fint. Kan jag göra så här? Så kan man göra. Huh. Det är inte så pjåkigt. Det blir ganska nice. Och sen kabinett bredvid där då. Eller såna här i såna. Finns det modern? Vad finns det för modern? Det fanns TV-stand och sen bord. Outdoor table. Stairs? Nej, jag måste prova. Vi måste byta ut trappen va? Mot en modern trapp. Alltså. Nice. Kolla det här. Hur bra blir inte den här trappan? Wow! Nice! Så här, titta! Alltså, du ser man ju ner där i och för sig, men om det hade varit täckt där så går man upp för trappan här. Skitbra trappa! Vart var jag nu? Här inne var jag. Så, kabinett! Så var vi på sängkabinett. Vi tar en sån här deskkabinett. Nej, vi tar det här. Nej, vänta, det var desk. Vi kanske måste använda en sån då. Photoframe. Ha. Vad kan man ha i en sån här? Kan jag ha en lampa i den? Foto URL. Jag ska leta reda på ett foto. Är ni redo? Vackert. Det är så här man lever livet. Då har man det bra. Okej, vi kör in oak desk här då. Eller vanligt desk. Vi tar diorite. Vi kör sån här. För det här ser ändå ut som någonting man skulle kunna ha vid sängen. Och de här kan man lägga grejer också i. Ja. Bra! Här ska vi ha en garderob. Wardrobe fanns det inte. Utan vi får nog ta någonting härifrån. Vi får ta sådana där kabinett tror jag. Som vi redan hade. Och sätta liksom... Ta
Så här. Så där, men det får bli bra. Hebber, det är bra, sa vi och somna. Så nu har vi säng och vi har gjort jättefint här. Vi har Shrek. Och vi skulle kunna ha ett desk där. Ett desk, ett bord heter det faktiskt. Vanlig... en sån där skulle man kunna ha. Och en stol bredvid. Så vi gör ett bord där. Och så tar vi en stol bredvid en andesite eller en stone chair. Vad stone? Nej, modern ska det vara. Modern. Nej, vi hade ju en fåtölj. Vänta nu, vi hade ju... Eller vi ska se couch. Jo, vi hade fåtölj. Det låg under tables and chairs, va? En sån här, grand chair. Undrar hur den stor, eller? Ah! Oj, så. Men det blir nice. Och så, oh, vi kan ha en dator där, skulle vi kunna ha. Den fanns ju faktiskt här under elektronik. Så har vi computer, oj. Där har vi den. Och vi skulle kunna ha digital clock kan vi ha på varsin sida. Och en ceiling fan i taket. Och en printer här då. Så vi sätter ut datorn där. Oh, nice! Och sen printen där. Den sitter väldigt, väldigt nära. Och så alarm på varsin sån här. Är klockan så där? Nej, den är inte. Den går jättesnabbt. Klockan är 12:11 här i verkligheten. Och sen ska vi ha ceiling fan. Typ om vi bara sätter igen taket här. Så, och så ceiling fan. Typ här över så kan vi fläkta lite. Och vi ska ha en, ska vi ha en julgran här? Hur stor är den? Den var lagom, säger man bara. Nu gör vi det julet och fint här. Christmas bells, Christmas bells all the way. Christmas bells, Christmas bells och Christmas bells. Jättefina Christmas bells. Ja, men det blir bra. Nice. Lite paket också. Vi kan lägga den vid granen så här. Oh, nej. Jag kan lägga i en digital klocka. Wrap. Wow. Okej, okay, nice. You need to sign up before you can open. Oh, och så tog jag sönder den. Då fick jag. Nej, vad coolt. Man kan ge present inför till varandra. Hur coolt är inte det? Nu ska vi sätta såna här uppe, va? Så. Och sen. Eller ska vi ha blinds till och med? Nej, det ser jättedåligt ut. Nej, men det blir bra. De är liksom uppfällda. Så det är nice. Så nu är det här rummet klart. Förutom vad jag tycker att vi ska ha lampor här också. Så lightning. Vi tar modern light. Jag tycker den är fin. Jag tycker det är jättefint med den. Vi tar på varsin sida där. Och sen tar vi då där uppe. Där det redan är. Den där ska vi ta bort. Och typ där. Och där. Och sen högerklickar vi med den här på alla de här. Då ska det tändas 1000 juleljus. Så! Nice! Alltså det här såg ju riktigt bra ut också. Den här modden är jättefin verkligen. Så det här var alltså Mr. Crayfish Furniture Mod. Här har vi då en liten grill och så. Tack så mycket för att ni kikade på videon. Nu ska jag stå och grilla min korv här. Och jag hade tydligen ett kebabspett också på mig. Så det får vi nog ta och fixa. Ha det bra allihopa, vi ses imorgon i något annat. Jag ska bara försöka sätta mig här så. Tack, hej då! We'll be right back.